Mitt namn är Noel Törnqvist. Jag spelar till vardags i Mjällby AIF. Jag är 20 år gammal. Tillbringade förra året på lån från i AFC Eskilstuna och är då nu tillbaka i Mjällby. En vanlig vecka för mig i Mjällby ser ut så här att vi går upp på morgonen. Vi åker gemensamt i en minibuss, de som bor i mitt område, till kommer hit till Strandvallen, äter frukost. Har en liten genomgång om träningen och eventuellt om motståndare beroende på hur tätt in på det på matchen. Sen så tränar vi, kommer tillbaka, äter, kanske något litet möte igen och sen så åker vi hem och så blir det någon nap kanske och sen ibland ber man sig vidare till gymmet en gång till eller så ja, tar man det lugnt och återhämtar sig bara. Helst på en ledig dag så brukar jag och några andra, två andra kanske, brukar gå till gymmet för att liksom ha det avcheckat så att så kan man njuta lite extra så kanske vi går och äter något gott, åker kanske inom Kristianstad, gör någonting. Det finns ett rätt coolt eller bra varucenter där som heter C4. Eller så är vi bara i Sölvesborg och umgås. Nu när det är så fint väder så är liksom Sölvesborg det bästa. Alltså det är riktigt bra. Så då går vi ner till Hamnkrogen heter det, där vi, den bron. Ni kanske har talat om den. Sölvesborg är kända för den bron. Där den är en av Europas längsta gång- och cykelbroar. Så går man ner där, hänger där lite kanske och sen hem till någon och äter något gott hemma hos någon på kvällen liksom. Den bästa jag har spelat med, alltså sett till så här så har jag liksom 2020 så var vi ett väldigt bra lag här mitt första år då. Och då var till exempel två spelare jag kan nämna som jag tycker är fantastiska fotbollsspelare. Det är Mohanad Yaz, spelar Hammarby, vänsterbacken, och Besar Sabovic. Ja, det är väl de två bästa jag har spelat med skulle jag säga. Och sen så har jag några från U21-landslaget, liksom Antonio Langa är rätt bra får man ju säga. Och ja, Amin Sarr och Patrik Wålemark och alla de här spelarna. Bilal Hussein, Carl Gustafsson, ja. Men jag då får jag väl ändå säga Besar Sabovic och Mohanad Yaz. Sen så har vi spelat mot, det får jag nog säga, Sebastian Larsson kanske. Eller Ola Toivonen. Några sådana här som har en del landskamper på kontot. Den förebild jag haft rätt så länge skulle jag säga Gigi Buffon. För att ja, jag tycker han är så mycket mer än bara en målvakt. Liksom. Alltså, liksom, hans passion till fotboll, liksom, viljan att alltid vinna. Liksom, att, ja, allt handlar om att vinna och sen hur det ser ut får vara okej ibland. Och typ den italienska fotbollen, lite charmig fotboll. Så han är ett ansikte utåt för liksom, så mycket. Så han har liksom, jag tittat på och försökt eftersträva liksom, att vara lika entusiastisk på träningar, på matcher och så vidare. Så det får jag säga. Att få vara med i U21-landslaget har först och främst så är liksom en dröm som har gått i uppfyllelse. Liksom, det är så coolt man liksom satt hemma. Det känns inte som att det var allt för länge sedan när U21-landslaget vann guld med Gudetti och grabbarna. Liksom. Och nu så själv är man där. Tycker jag pratar lite med dem. Det kommer nog två nya samlingar nu som alltså ska se fram emot. Det har varit liksom hur bra som helst. Laget har varit fantastiskt och liksom sätter liksom kvaliteten på alla spelare. Det är bara att kolla nu. Liksom. Till senaste A-landslaget så var ju Pavle Vagic och Aya Mousso från U21 med. Liksom. Det visar bara liksom vilken kvalitet det var på alla spelare som var där. Och jättehärlig grupp. Så det är lite synd att den gruppen liksom med 0-0 och neråt liksom försvinner nu. För att vi hade liksom så himla roligt. Det var nästan lite som ett klubblag ibland känns det som. För att man kom så bra överens med alla. Liksom. Och sen hade jag Samuel med mig där också, så att det var fantastiskt verkligen. Min favorithandske och den jag har kört på ett tag nu, det är KLA Quartz White. Den liksom, vad jag gillar med denna så mycket är att man kan både ha med spänne och utan spänne, och personligen har jag lite så att jag gillar spänn åt dem lite så jag vill, så därför har jag kört på dem så mycket. Och sen gillar man ju vita handskar med, så att de är riktigt bra.